Tjena. Ett exempel på sinussatsen. Sinussatsen säger att i varje triangel ABC gäller sinus A genom A är lika med sinus B genom B är lika med sinus C genom C. Vilket är ekvivalent med förstås att man inverterar alla tre de här. A genom sin A är lika med B genom sin B är lika med C genom sin C. Stora bokstäver står för hörn eller vinklar. Och små bokstäver står för motstående sida. Så att sidan lilla a är mitt emot hörnet eller vinkeln. Stora a, sidan lilla b mitt emot vinkeln. Så har jag lilla b. Lilla b mitt emot vinkeln, stora b och så vidare. Annars gäller inte detta då. Då ser det annorlunda ut. Okej, vi ska se hur vi kan använda detta för att bestämma sidan b som är okänd i en triangel. Vi har en sida och två vinklar. Så vi börjar med att beräkna vinkeln C här. För att den är 100 och den är 60 och då måste den vara 120 om det här är en vanlig plantriangel. Så vinkeln C är lika med 20 grader beroende på vinkelsumma. Vinkelsumma. Okej, så vi skriver in det här också. 20 grader. Sinus. Satsen säger nu att B som är okända ska vi ha med. B blir att med sinusvinkeln B är lika med C som är 10 cm delat med vinkeln sinusvinkeln C. Observera nu använder jag bara den högra likheten här. Att de två är lika. Ja, men det gör vi. De två är också lika. Och de två är lika. Så jag kan använda vilken likhet jag vill. Okej, nu sätter vi in... Nej, vi löser ut B. B är alltså lika med C sin B delat med sin C. Som är lika med C var 10 cm. Sin B, sin 100 grader, dividerat med sin C, sin 20 grader. Enheten är centimeter och det där blir, tror jag, fuskkikare, 28,8 centimeter. Svar 28,8 cm med en decimals noggrannhet då. Ett avrundat värde. Tack för att ni kollade. Hej då!